Högström har en häst på V5, nummer 8, Soridér i den tredje avdelningen. Två galopp i raden, hur kommer det sig? Ja, det är ju bedrövligt. Hon är egentligen bättre än hon har varit tidigare när hon var 3 och 2. Så att, vi får väl säga att det är kuskarnas fel. Det är jag en gång och Jorma Kontio en gång. Tittar man längre upp i raden så var hon 2 på Solvalla. Vad tyckte du om det? Hon var bra utan att vara som bäst faktiskt ändå. Man ska väl inte säga det när man är 2 på Valla. Hon gick 15-7 i... Fick stryk av en Nurmos-häst till slut. Men då var inte travet riktigt bra på henne. Och nu har hon känts ännu mycket bättre. Så då har inte utdelningen blivit som vi hoppas istället. Vad har du känt i träningen i veckan? Ja, känns jättefin och formkusk har jag. Hon vann lopp sist. Så att jag hoppas att hon sköter korten rätt. Lärlingslopp, är hon svårkörd? Ja, det är ju ingen lätt häst. Så gör hon bort så ska jag inte skälla på henne. För hon har ju hoppat för mig massa gånger. Här, va? Så att, men bilstarten har startat 2 gånger. De 2 gångerna har hon vunnit. För ofta blir det lite överpace i de loppen. Och det passar henne. Vad ger du för råd till kusken? Håll i dig. Och då kan det bli seger? Ja, det kan faktiskt bli seger om hon går felfritt. Absolut. Ja.